Nej, jag skulle nog bara säga att du kommer att tycka att det är kul. För först när man åker in dit så är det lite hastigt. Man tycker att allting blir ganska snabbt tempo i akuten eller vad man än åker in. På grund av detta så kanske man blir lite nervös. Men sen så när man väl har åkt ut så har man liksom vant sig lite. Och man inser då efterhand bara, nej, det var ganska kul faktiskt. Så ja, det är nog det jag skulle säga. Du kommer nog tycka att det är ganska skönt efterhand. Alltså jag tror, ärligt talat, nu på efterhand, nu när jag liksom opererat mig ett par gånger, jag har alltid insett att man är lite nervös när man kommer in, men sen så är det lite så här att man kommer sakna det lite grann, bara för att det var så himla spännande lite grann, inser man då, det väntar ju på doktorn ska komma och berätta och liksom kolla på en och ge något piller eller någonting, jag vet inte. Det är ganska liksom rolig upplevelse, även om den inte är 100% bekväm. Så, det är en berg- och dalbana.